Hej hej! Nu ska vi prata om klockan. Hur mycket är klockan? Och vad är klockan? Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? Vi börjar med ord om klockan. Det här är en klocka. Det här är en timvisare. Det här är en minutvisare. En sekundvisare. Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Är en fråga. Du kan också fråga vad är klockan? Hur mycket är klockan? Är som sagt en fråga. Svar kan vara 9. Klockan är 9. Den är 9. Eller hon är 9. Det heter ju en klocka. Då använder man den. En klocka. Den är 9. Men det står också hon är 9. Hon. Det använder man ju om flickor, kvinnor, tjejer. Men man kan faktiskt använda dem om klockan också. Det är lite special. Så du har 4 alternativ. 9, klockan är 9, den är 9 eller hon är 9. Hur mycket är klockan? 2, klockan är 2, den är 2 eller hon är 2. Det var ju när det var hela timmar. En timme är 60 minuter. Nu ska vi prata om en halvtimme också. 30 minuter. Hur mycket är klockan? Nu är klockan mellan 2 och 3. Och då säger man halv 3. Eller klockan är halv 3. Den är halv 3. Eller hon är halv 3. Hur mycket är klockan? Den är mellan 7 och 8. Den är alltså halv 8. Klockan är halv 8. Den är halv 8. Eller hon är halv 8. Så man säger siffran som är efter. Så halv 8. Tack så mycket.